Välkommen till Berghem. Ett litet rött hus på ett berg. Det är så himla gulligt och det slår verkligen an den här västkuststrängen som finns i mitt lilla hjärta. Jag är ju uppvuxen och född på Styrsö, Göteborgs södra skärgård. Så det är så himla rätt att ha köpt ett hus på en liten klippa i Småland. Med sjöutsikt faktiskt i den riktningen. Då har det inte hunnit gå jättelång tid sedan jag köpte huset. Jag har passerat exakt en vecka sedan jag fick nycklarna. Jag tänkte att jag faktiskt den här veckan skulle bjuda med dig på en rundtur i huset. Så att du får se var det är någonstans som jag kommer att husera framöver. Alltså utöver min egen trädgård. Hemma vid på skillnaden och så. Så det är vad planen är idag. Alltså jag tänkte att vi börjar här i en ganska typ oinspirerande miljö i hallen. Det här är det första som man möter när man kommer till det här lilla huset via den här ingången. Det finns två ingångar. Så här finns en liten klädhängare. Inget särskilt avancerat. En ytterdörr som på utsidan är målad grön och på insidan så är den träfärgad. Och en liten spegel. Hej, hej! Och här är också en dörr in till ett litet... Det är inte ett badrum, det är liksom ett toalett. Alltså att ha en toalett, det är första gången nämligen som jag köper ett hus som har någon form av rinnande vatten och som också har en toalett. Så det här är en... Det kallas för en förbränningstoalett. Jag vet inte om du har hört talas om det förut. Nu kommer vi in i köket. Det är ju någonting som jag föll för på en gång. Det här vackra, vackra köket. Som du ser har jag ju redan hunnit bo in med lite grann. Så det står lite prylar och så här. Vi sov faktiskt här i natt hela familjen. Så det var premiären, men jag har helt enkelt inte hunnit att fixa i ordning annat än typ disken efter att barnen gick till skolan och så. Så att, ja, lite sånt småfix, men det ska ju synas att man är här också. Det jag gillar särskilt med köket är förstås att det finns en eldningsplats. Jag skulle aldrig kunna köpa ett hus där det inte går att elda. Det är jätteviktigt för mig. Så här finns en gammal spis. Alltså en kamin kan man säga. För att bakom den kaminen så går det rör med vatten som värmer upp alla elementen som finns i alla rummen. Och bara det är ju för mig liksom supermodernt när man bor i ett hus med kakelugnar som uppvärmningsmetod och så. Den här har jag inte eldat i någonting alls sedan huset blev mitt. På övervåningen här uppe så sitter det någonting som kallas för ett expansionskärl som en extra säkerhetsåtgärd om jag har förstått saken rätt. När man har lagat det här någon gång i tiden så har man satt ihop typ rostfritt och järn eller jag vet inte riktigt vad det var. Men så att det ska... byns rörmokare kommer att hjälpa mig med nästa vecka. Och innan det är gjort så tänker jag inte att det är någon idé att utmana ödet egentligen, utan jag låter det vara som det är, men det hade varit gött med lite värme. Det ser ut att vara ganska nytapetserat på väggarna. Det som jag inte är van vid, det är att det är alltså, typ bara spån eller någonting på väggarna. Du hör. Och såna här grejer, vi har ju bara timmer hemma. Jag vet inte hur man hanterar det här om man skulle vilja sätta upp någonting. Jag får nog knacka mig fram till någonting bra. Kylskåp. Golvet här är någon form av undergolv. Det här är ju inte ett trägolv som är gjort för att vara ett trägolv, utan ett golv som är gjort för att lägga liksom någon form av matta på. Och huset är byggt 1910. Innan dess så har det stått ett gäng meter neråt sjön. Men när det byggdes en väg genom själva byn så flyttade man upp huset då på den här lilla höjden. Och där någon gång kan jag tänka mig att man la det här brädgolvet. Men tidigare ägare har längtat efter trägolv och har tagit bort mattan och istället målat det här golvet. Alltså jag köpte det här huset ganska snabbt. Det gick egentligen bara några dagar från det att jag hade sett huset till dess att jag hade bestämt mig att det här vill jag ska bli mitt hus. När jag väl hade fått kontakt med säljarna så sa jag att ni behöver inte tänka på att städa ur huset. Jag köper det i befintligt skick.
Vill ni lämna några prylar så är det helt okej för mig. Det som var viktigt för mig var att det skulle bli jag som köpte huset och förenkla för den som vill sälja. Och det vet jag sedan de gånger som jag har köpt hus tidigare att det har varit liksom som en stor tröskel för den som ska sälja att behöva forsla bort allting och behöva städa ur och sådär. Och jag menar, det här huset är supergulligt och om någon har svabbat golven eller inte spelar inte mig någon roll. Jag vill bara ha huset. Jag har köpt det liksom med det möblemang som har funnits i huset. Så här i vardagsrummet som det ju är så fanns det som ett stort vitrinskåp. Här är någon form av skåp också som är lämnat. Längs den här väggen stod som en tv-möbel. Jag har inte tänkt att ha någon tv här så den har jag ställt undan. Och så finns det ju en soffa och ett soffbord. Och det är klart att i ett vardagsrum som ju det här är för de allra flesta människor så har man stort behov av en soffa. Men när jag ser det här fantastiskt vackra rummet som dessutom, hör och häpna, har utsikt över sjön. Jag har klipporna i ryggen och sen har jag sjön nedanför hagarna här. Så det jag behöver ha, det är ju en arbetsplats och lite grann av en studio faktiskt. Så det är vad jag ser när jag ser det här rummet. Och du fattar känslan i det, det har varit så roligt att tänka på det här, faktiskt. Ja, jag kan knappt bärga mig. Men så det här är liksom stora rummet på nedervåningen. Då går vi vidare. Det här är alltså en liten entré. Och här är det också ett fönster med utsikt ut mot sjön. Och sen är det ingångar då till köket, vardagsrummet. Och det här är ju också roligt med ett så litet hus att man kan gå runt. Inte bara för att barnen ska springa runt, men det blir en annan dynamik än när man går in i ett rum och går ut samma väg. Så när man öppnar den här dörren, då är man liksom mitt på byn. Nyss så körde Bert förbi och vinkade till exempel. Så jag känner liksom alla de här människorna som passerar. Så man är på något sätt mitt i smeten. Men det har jag ju sett också när jag varit ute i trädgården. Herregud, om man inte vill prata med folk, då får man gå och gömma sig på baksidan. Jag har ju inte kunnat låta bli att ta hit en del växter heller. Jag har ju lite platsbrist hemma nu. Så jag har tagit hit en del tomater. Och så köpte jag ju på en av mässorna en massa pelargoner. För jag skulle vilja ha pelargoner här i det här huset. Också för att min mamma har mycket pelargoner i sitt hus. Och det är sånt där som man är uppvuxen med. Då ska vi gå vidare. För trots att huset är så litet så finns det ett rum till. Och just nu ser det inte så mycket ut. Jag har behövt ha någonstans där jag bara ställer undan de sakerna som finns i huset. Men som jag inte vill titta på riktigt för att jag inte tycker att det känns fint och kreativt och så. Så då har jag bara ställt in det här. Och här finns också en bra säng. Och tanken är att det här ska bli lite av en, vad ska man säga, ett kreativt arbetsrum. Jag ska lämna in bägge mina symaskiner på renovering. Och jag ska ta hit alla mina tyger och mina garner. Och det kommer bli så jäklans härligt att kunna se alla de där sakerna. Det är verkligen en stor del av mig, men just nu ligger allting packat ner i lådor sedan några år tillbaka för att vi bara inte har plats och inte kan prioritera det just nu. Snart. Och då ska vi gå upp. Tända lite där. Då kommer vi upp i en hall. Här finns det ett ganska nyinsatt takfönster som gör jättemycket för ljusinsläppet. Men annars en enkel hall. Ett litet rum här. Och förut så stod det en säng här, men den flyttades in i nästa rum. Sent igår kväll när barnen skulle sova. Och där är också det här expansionskärlet med en liten pryl som ska bytas. Så jag tycker väldigt mycket om att liksom de delar av huset som man behöver använda, de är intakta, de funkar. Och det är inte heller någonting som är stort och väldigt och extremt dyrt att ta hand om. Det är kul också med övervåningen att det finns kattvindar. Alltså det här huset har ju bättre förvaringsutrymmen än vårt stora hus har, trots att det är 3 gånger större. Men det är också för att det här huset är nyare. Vårt hus byggdes ju i början av 1800-talet.
Och då hade man sina prylar i små kistor och skåp och såna grejer. Men här så har man byggt in förvaringsutrymmen och det är ju väldigt lyxigt. Det här lilla rummet har, kallar vi nu för det blå rummet. Och här har alltså mina barn sovit i natt, så vi flyttade in en säng så det finns tre rejäla sängar. Här är också utsikten, en liten detalj som jag tycker är särskilt rolig. Det är nämligen så att det hus då som min mamma äger, som jag refererar till, det ligger också vid en kyrka. Så att det ligger uppe i byn på Styrsö, ungefär på samma avstånd från den byns kyrka. Och den här kyrkan, den är upplyst på kvällen, så vid 8-9 tiden så tänds det stora strålkastare upp mot den vita fasaden på kyrkan, och kyrkan är byggd 1851. Men så från det här fönstret är det väldigt vackert, man ser fasaden på kyrkan och sådär. Och så ser man ju trädgården också, men den ska vi titta mer på nästa gång, tänkte jag. Då ska jag göra en rundtur i trädgården. Det var jättekul, för när jag precis hade fått tillträde till huset, då skypade jag med min mamma, som då sitter i min brorsas hus i Frankrike. Du förstår, det här med hus är ett intresse som vi delar några stycken i familjen. Så då gick jag runt med henne och skypade och visade henne huset. Och då sa hon just sådana här saker som att, ja men tänk, Lindås ligger också vid en kyrka, och du var 3 år när jag köpte det, och nu Loa 3 år när du köper det här. Det är också så fint att min mamma, hon förstår liksom det som jag vill uppnå med det här huset och det som jag längtar efter och sett fram emot. Och jag fattar, fasen vad jag fattar, hur det var för henne och när hon fick Lindås, och varför det har varit som det har varit under de år som jag har varit liten. Och, ja, men saker som hon har sagt och som jag kanske inte riktigt har kunnat relatera till då, men att den platsen var väldigt viktig för henne. Mitt i småbarnstiden och så. Och kunna ha sin egen plats och leva ut sina drömmar. Och nu får jag göra det. Det här är lite spännande, för att jag har liksom inte förberett så mycket till de här sakerna. Utan tänker att jag ska försöka använda det som finns i huset. Men jag vet inte exakt vad som finns här än. Jag måste nog ha nycklar också. Typ till uthusen. Ska ju inte avslöja för mycket liksom av hur det ser ut här. Men vi ska gå och titta på rabarberna, så ska vi se vad vi tror om detta. Det är ju spännande med ny trädgård. Man vill ju gå och rota liksom i allting och se vad det är för någonting som växer upp. Men det ska jag inte göra nu. Nu ska jag bara gå och hämta en tunna. För man ska göra det här, så funkar det med lite grann vilka tunnor som helst. Nu hade inte jag tänkt faktiskt att vi skulle kika i borden just nu. Utan bara kila in och hämta någonting som är möjligt att använda. En sån här rolig plats är ju, den är ju värd ett helt eget avsnitt. Men titta, här finns några gamla murarbaljor, och de tar vi. Jättepiffigt på något sätt, men ändå liksom. Jag har på bara några dagar odlat fram någonting som jag kan äta. Så det blir en god knäckemacka med ädelost och broccoligroddar. Och så hade jag ett litet päron som Loa hade lämnat. Så det blir väl en päronskiva på toppen. Och skit också, precis när teet är färdigt så kom jag på att jag hade lovat mig själv att jag skulle göra en liten odlingsförberedelse till. Jag tror att jag hinner det. Jag hade tänkt att jag bara skulle odla lite ärtskott på något vänster. Och då, jag tar vad jag har. Du som känner mig lite grann och har följt med mig länge, du vet att jag älskar den här
utmaningen som det innebär för mig att odla mat. Och att ha gett sig själv just en utmaning. Att nu ska vi se om vi klarar det här och om vi lyckas odla liksom nog med saker att äta. Jag tror att det har kanske varit den enskilt viktigaste grejen för mig i köksträdgården hemma på Skillnadens, just den här. Men det finns en liten nerv i det hela liksom. Kommer jag klara det? Så det känns viktigt för mig på den här platsen också att behålla det drivet och den nyfikenheten. Bland annat genom att utmana mig själv och odla någonting ätbart till varje tillfälle som vi spelar in. Eller vi och vi, jag och mina jag. Det kan vara så att jag innan jag sticker idag sätter en liten plast eller någonting över det där. För att jag ska ut och resa till Värmland och Nyköping och vara borta hela helgen. Så det kommer dröja kanske 4 eller 5 dagar innan jag är här nästa gång. Då vill jag inte att det där ska torka ut. Men, det kommer bli döfint. Tack för att du har följt med mig runt i huset idag. Jag är jättenöjd med det här tilltaget och det är så himla roligt. Vi ses snart!